Har ni koll på resultatet av era kunddialoger? Och framförallt om ni ska få en kostnadseffektiv kundservice. Men idag har jag Johan Frodell som är vd på Releasy och sysslar bara med kundservice. 1000 medarbetare. Det är imponerande. Vad skulle du säga är lyckokonceptet för vad det gäller att mäta och följa upp sin kundservice? Men först och främst, om man nu vill vara kostnadseffektiv så handlar det om att mäta och följa upp på rätt saker och göra det på rätt sätt. Sen när väl det är på plats så mycket av vår framgång, och jag tror allas egentligen, är att göra det resultatet transparent. Att medarbetarna får se och förstå när de gör ett bra jobb. Och bestämma sig då, antar jag, för just vilket mätetal som man vill följa upp på. Och inte, jag tror klassiken i kundservice är att man har hur många nyckeltal som helst och Exakt. Att det är en jätte-Excel-ark som man bara tjuffar ut i sin organisation. Om man tittar på kvalitativa mått så tror jag att de flesta vet hur man kan mäta kvalitet. Men hur är det då med kostnadseffektivitet? Hur ska man få den så optimerad som möjligt? Om det är kostnadseffektivitet man är ute efter så handlar det till mångt och mycket om att mäta rätt saker och framförallt mäta på rätt sätt. Och när väl det är på plats så ska man jobba med mycket transparens, göra resultatet delaktigt till medarbetarna. Titta kanske på tillgänglig tid i ärende, att man mäter någon form av aktiv tid. Men tänk dig att en kundservice-medarbetare hanterar ett samtal eller ett e-mail på hela den 45 minuter. En typ av e-mail? Ja, exakt. Nej, ett ärende. Okay. Ja. Inte så effektiv. Nej, men ur själva mätaspekten så är man effektiv när man kanske får till 54 minuter på en timme. Andra mäter hanterade ärenden per timme. Men det blir också ganska tandlöst eftersom man numera arbetar med flera kanaler. Telefoni, mail, chatt. Allting tar olika lång tid. Så om man tittar på det här då. Det här är en typisk vardag för kundservice-medarbetare att hantera chatt. Man hanterar samtal, man hanterar kunder på sociala medier, lite brev fortfarande och kanske e-mail. Hur resonerar vi här? Ja, men om vi ska titta nu på det här då. Det här är de ärenden jag hanterar. Det är 10 ärenden per timme. Det här de tar du, och det är också 10 ärenden per timme. Men jag har ju några som är lite mindre i storlek än dina Exakt. samtal. Och det här är då lite kortare samtal, förväntad kort ärendehanteringstid. Det kan vara fråga om öppettider eller ett beställarsamtal och så vidare. Här har vi lite längre samtal, mer komplicerade. Det kan vara reklamationer, fakturautredningar och så vidare och mejl och så vidare. Vi gör båda 10 ärenden per timme. Men det betyder inte att vi är lika effektiva eller att vi utnyttjar vår tid helt optimalt. Så här blir det mätetalet helt fel? Ja, det blir det. Eftersom om man verkligen ska utreda om man är effektiv eller inte så måste man titta på förväntad eller optimal ärendehanteringstid per ärendetyp. Det här samtalet ska ta 5 minuter. Jag får en högre och bättre effektivitet om jag hanterar det på 4. Medan det här samtalet ska ta 3 minuter. Då får jag en sämre effektivitet om jag hanterar det på 4 minuter eller längre. Det vi behöver göra för att verkligen förstå om jag är effektiv i förhållande till de ärenden jag hanterar är att baka samman allting. Den förväntade hanteringstiden per interaktionstyp och per kanal till en stor klump som heter effektivitet och som baseras på det jag gjort hela dagen, hela veckan, hela månaden. Och varför använder man bara ett nyckeltal? Många mäter ju just ärendehanteringstider på alla de här kanalens apparat. Det är nästan omöjligt att följa upp och förstå att det här ska ha en AT på 3 minuter. Den här mailtypen ska ta 2 minuter medan den här mailtypen ska ta 7 minuter. Och dessutom så slänger jag in ett wildcard här, för jag är ju riktigt duktig på sälj, så jag säljer på mina samtal. Precis, och en stor del av intäkterna kommer numera från säljande kundservice. Och då blir det helt plötsligt värt att kanske hantera 10 samtal per timme fastän du med lite kortare ärendehanteringstid skulle hanterat 14. Men du säljer, då måste man också baka in det. Det är värdet. Så hur ska man mäta då? Man ska utgå från den optimala eller förväntade ärendehanteringstiden per kanal och per ärendetyp. Så här har vi ny effektivitet då. 85% och 70%. Jag tar den där. Så här... Mitt här, du ser 10 ärenden per timme och det är liksom långa samtal. Du hanterar kanske till och med något samtal mer, men du skulle egentligen ha hunnit med mer eftersom du har hanterat snabbare samtal.
Okej, så där avslutar vi det med att Johan är mer effektiv än vad jag är. Men det kanske finns andra sätt att göra det på. Vad tycker ni? Hur ska man hitta en kostnadseffektivitet i kundservice? Och vad ska man i så fall mäta och följa upp på?